Ja, hejsan. Då har vi påskpyntat bordet nu då. Så får ni se hur det ser ut. Det är bra att det är färdigdukat i alla fall här hemma. Så slipper man göra någonting själv. Allting hänger på att man ska hålla på att göra saker och ting själv. Det är inte så roligt, men det är mycket bättre än när det är färdigpyntat. Mm. Okej, då önskar jag en trevlig påsk när den kommer. Hej då. Ja, hejsan gott folk. Nu är vi i live igen. Och det är våran Hasse, det är sheriff från Angered. Och jag själv då, Morgan. Ja, det är långfredag och det är påsk. Så jag önskar allihop följare och allt skribenter glad påsk. Så inte jag glömmer det. Hasse hade något på hjärtat. Varsågod, ja, Hasse. Jag har mycket på mitt hjärta. Men det är svårt att få ut allt på en gång. Men jag kan börja med det här. Att det är så här att Preja, som ni alla vet och har mött och så vidare. Jag var ute med henne idag och gjorde en video med henne idag som jag ska lägga upp sen. Men det här handlar om att hon var hos veterinären igår med sin matte och skulle vaccinera henne. Och det gjorde hon. Och det visade sig att hon hade lite tandsten. Och det var inte det värsta. Det värsta var ju att hon hade, veterinären hade känt en knöl på en av hennes bröst. Och de befarar att det skulle vara cancer. Och det borde åtgärdas snarast. Men så är det så här också att Kristina, säger att matte, hon har ju en försäkring och då har man ju även en självrisk. Och sen har man en viss procent på den här självrisken att man ska betala då. Och hon kanske inte har den kapaciteten eller möjligheten. Så att jag tänkte vara fräck och fråga er alla. Jag har gjort en video som jag ska lägga ut om det här som jag spelade in i när jag var ute. Jag hann inte lägga upp den. Men jag har fräckheten att fråga er om ni skulle, som Reinfeldt sa, öppna era hjärtan och kunna hjälpa Freja. För det är Freja det handlar om. Jag fick hjälp med min störningsskit jag hade. Och det brukar jag tacka alla ödmjuka för. Nu är det Freja. Och om ni kan och vill bidra och hjälpa henne så är mitt telefonnummer 0706-330-641. 0706-330-641. Och jag tackar ödmjukast. Och jag kommer att ta hand om de här pengarna och ge dem när det är dags för henne att betala för vårdnaden av Freja. Det var det jag ville inleda med. Och sen vill jag ju passa på också att önska er alla en jättefin fortsatt dag och påsk. Tack. Ja, just det. Tack Hasse, sheriffen också, får jag tillägga. Annars åker man i finkan. Ja, nej, men jag tänkte ta upp lite frågor om påsken här, så att men jag tror att våra skribenter här, som jag kallar det för, följare och skribenter, de kan de här svaren bättre än vad jag någonsin kan det är, så, men vi går på. Ja, just det. Han tänker att du ska lägga upp Swish någonstans. Men du sa numret. Du kan ju repetera ditt telefonnummer. För han fjammot, eller vad det kallas det. Ursäkta mig. Morgan, jag ska skriva på en lapp här. Jag ska skriva telefonnumret och visa det på kameran här. Men säg inte lapp, för det kan misstolkas. Du får skriva en not. 3-0-6-4-1. Här är mitt hoppas ni ser det här. Hoppas jag. Där är mitt telefonnummer som ni kan swisha. Ni kan 0-6-33-0-6-41. Ja, precis. 0-7-0-6-41. Jag repeterar du själv. Säg numret. 3-3-0-6-4-1. Och det går till mig och de pengarna lägger jag undan på ett speciellt konto till henne
som hon då får när det blir aktuellt att betala, så ska hon få de pengarna inte innan, för då bränner hon dem. Så att det ska vi inte göra. Nej. Men varmt tack till alla som vill hjälpa lilla Freja. Hon är bara 9 år. Hon har ju hela livet för sig, den här stackars hunden. Underbara hunden. Hon är ju, alltså hon är så, åh vad fin hon är. Ja, alltså det är grejen i det, alltså att man ska vänna. Vi är ju djurvänner, både du och jag, givetvis. Absolut. Några som inte är djurvänner, det är Miljöpartiet som vill ha att djuren ska fastna i de här snurrorna. Det blir bara köttfärsigt av dem, det är inga djurvänner. Nej. Vi ska ha haft kärnkraftverk rakt av, som det har de mycket i Finland och många andra ställen. Men nu ska vi inte prata om det, nu ska vi prata om påsken. Men jag tänkte fråga Morgan här, jag beklagar att jag avbryter lite grann, jag ber om ursäkt för det, men jag blev så engagerad i hennes spårvagn tidigare. Ja, du får gärna ställa frågor om det. Mm. Du var ju den mot försenad igen, det verkar det som. Så är det, jag spelade ju in en film och la upp den. Jag la upp den på kanalen min. Och då är det så här nämligen, okay, att jag talade om hur vi fick ju traska. Jag menar, hon har ont i bena och varit till läkare då, långt innan. Så att och så sen i slutet så träffade jag en man där uppe som stod och väntade, en äldre man. Mm. Jag gick ju lite, några steg före bara för att jag skulle filma och greja av mig. Och jag kunde inte hålla truten, jag måste ju säga hur arg jag var. Jag var riktigt förbannad alltså. Jag menar, jag ska vända mig till spårvägen sen. Och jag önskar alla som bor i Göteborg i omnejd gärna gjorde samma sak och klaga på spårvägen. Det ska jag göra till vardagen, första vardagen. För att, jag menar, där stod det en man i jag vet inte hur gammal han var, det är så svårt att se åldern, men han var rätt så gammal. Mm. Och jag frågade honom, du kanske såg videon där, att han tyckte ju också att det var bedrövligt. Så jag fick ju ett vittne på att hur bedrövligt det var. Mm. Så att, ja, på den vägen var det så, men vi ska lägga ner det just nu så... Det är hemskt att men sant, det är ju hårt. Jag tänkte, om jag får ta upp det här, Joakim, det hänger Morgan och jag. Med tanke på det du säger nu med äldre människor, hur illa de blir behandlade och så vidare. Och så tänkte jag att det här med jag såg på Uppdrag granskning med ALS, Alzheimers, det är ett väldigt äckligt ämne tycker jag. Och jag blev så illa berörd av jag såg vuxna, stora karlar som har varit aktiva, jobbat, varit ute och rest i världen och hållit på, varit jätteduktiga. Och så plötsligt ser de som små barn när mamma ska klä av dem och lägga dem i sängen. Ursäkta, men det är påsk nu så vi kan väl ta det sedan. Ja, okay. De kan lyssna på din video. Jag tycker också att det är, jag har nära och kära som är ja, man kan säga så, på väg dit om man säger så, va? Jag ber om ursäkt. Självklart ska vi lämna det där här när det är påsk. Nu ska vi vara trevliga. Jag vet att det finns. Så blir vi riktigt uppväggade ikväll. Jag vet att det finns problem ute i samhället och såna här tragiska grejer, men det ska vi försöka. Nej, det ska vi inte göra idag, Morgan. Jag ber om ursäkt, det var kanske lite dumt av mig. De kan titta på din video, tycker jag. Ja, precis. Ja, det kan de göra. Absolut. Okej. Okay. Fortsätt. Jag vet inte, det var lite dumt och obetänksamt av mig, men det blir så ibland. Nu kör vi något roligare. Nu äger vi upp. Ja, det är det enda ägg jag har. Det är den här klockan här och den syns jag där. Ja, jag har också den här klockan ute. Och den ringer när jag dratt upp den, så ringer den. Nu är du uppäggad, Hasse. Nu stänger du av. Nej, det blir ju så att du...
Man ställer, jag kokar mina ägg på 11 minuter. Det låter ju hemskt, men det så är det. Har du då så med sån här, använder du de äggen som här de har på golfbanan då, minigolf? När de blir färdigkokta. Nej, det här så att jag hörde faktiskt till och med en kock som sa det att det där med 8 minuter, det, nej, det gör aldrig jag så han, utan 11 minuter. Men det blir jag vill ha en väldigt hårda morgon, ju. Jag vill ha hårda grejer. Det är du kanske, men andra. Ja. Det var det, Stefan. Det var jag tog fel på Alzheimer och demens. Jag tror jag gjorde fel där, men jag skrev även sen när jag korrigerade det, så skrev jag i kommentaren där introduktionen där. ALS skrev jag, det var Kristina som påminner mig att det var fel. Ja. Skitsamma, nu ska vi göra något annat. Ja, nu ska jag gå till frågesporten här. Ja, nu ska vi sporta på här. Vässa öronen ordentligt nu. Okej, nu sätter jag igång. Så här är det, påskafton. I Sverige började påsken traditionellt firas på påskafton. När är frågan? När började de fira påsken? Får se, nu ska jag titta på svaren här, så jag har ju svaret själv. Det var en väldigt bra fråga. Ja. När började fira påsken? På 30-talet kanske? Ja, är det någon fler som kan svara på frågan om ni hörde den? Mm. Jag kan upprepa frågan. I Sverige börjar påsken traditionellt firas på påskafton. När började traditionen att måla äggen till påsk? Ja. Ja. Och när började traditionen helt enkelt? Ingen där ute? Det är inte någon som kan hålla. Jo, Mats kommer ett svar här. 1910, det var jag. Ja, just det. Nu ska vi titta på svaret här, Mats. Det var faktiskt, alltså måla äggen till påsk, det var på 1700-talet, 1800-talet. Det man skrev 1870. 1940 skrev måna och på 1870, men det här Stefan var ju ganska nära då. Ja. Han var nära. Jag tror att Stefan har levt förut också. Han har googlat på detta under tiden han hörde svaret, så han skulle få reda på det. Mona som 1940. Ja, det var fel. Stefan vann. Ja, det blir en guldkatt, Stefan. 18 karat. Nej, jag skojar. Nu har jag en fråga. Ja, okej. Okay. Jag är lite osäker på det själv faktiskt. Jag borde ju kunna det här, alltså jag har ju varit sjöman. Det handlar om då. Jag borde ju kunna det här själv, men jag är faktiskt lite osäker. Men jag är skitsamma, jag kör den här frågan. Vilken färg på lanternerna har en båt på vänster och höger sida? Alltså det heter vänster på sjömansbåt, det är babord, och höger det är styrbord. Vilken färg har respektive lanterna på varje sida? Ja, just det. Kan ni svara på Hasses fråga här nu? Ja, det skulle jag vilja veta. Jag är själv lite osäker på svaret. Jag har fan glömt av det. Men det finns säkert någon som kan det. Daniel Svärd vet dig, säger han. Det vet inte jag heller. Så det är två som inte vet. Kanske fler. Jag är lite osäker själv. Där ska du se Stefan Pettersson, han har googlat nu. Ja, jag tror att ska se, grön på höger, röd på vänster. Nej, vad sa han? Röd vänster, grön höger. Nej, jag tror att det är tvärtom, tror jag, Grisolle. Jag tror det, jag är lite osäker faktiskt. Jag har fan glömt av det. Grisolle säger röd vänster och grön höger. Rött och vitt. Nej, inte rött och vitt. Vänster, rött och höger, grönt. Ja, jag tror att det är det som han Nobody skriver där. Vänster, rött och höger, grönt. Jag tror att det är
För det är ju nämligen så här, Marian, att på sjön, alltså när man är på sjön, då är det högertrafik. Det råder högertrafik på sjön. Så när vi kör bil här i Sverige så är det högertrafik. Daniel Svärd, Google eller fusk? Ja, det är det ju faktiskt. Ja, men då kan jag ställa en fråga om Google. Vilka är det, tror ni, som äger Google utanför programmet ännu då? Ja, men fan är det som äger Google? Ja, det kan man inte. Det vet jag faktiskt inte. Jag kan inte det. Sossarna? Nej, jag bara skojar. Jag vet inte. Jag vet inte. En annan fråga som gäller sjön då. Vad heter det? Vi ska prata om påsk, men okej. Okay. Ja, men med påsk, det ser du ju sjön också. Vad heter fören på en båt? Vad kallar man det på fören, ni säger så här. Men vad heter det längst bak på båten? Vad kallar man det för? Längst bak på axeln, det heter ju ett annat namn för akter. Mm. Är det någon som kan säga det? Jag fick ett svar utav, ursäkta, han säger, Kristoffer. Han säger att... vad står det? Alfabet äger Google. Ja, just det. Mina glasögon. Grisol har läst. Man kan säga så här också, Grisol. Det kallas för poppen egentligen längst bak på båten. Det kallas för akt, poppen. Ja, akten, men det är också poppen heter det. Vi kallar det för poppen. Mm. Och då ska jag fråga, om vi håller oss till sjön nu då, då ska jag fråga tre gånger här, nu har jag kommit igång här. Vad heter det som man, på sjön så säger man inte trappor när man går ner på en trappa som vi gör hemma ungefär. Utan vad heter det när man går ner på en trappa på båten, vad heter det? Och vad heter fönsterna på båten, de här runda fönsterna, vad kan det vara? Det heter inte fönster. Tur och akte, och det är riktigt, Mats. vad heter de här fönsterna på båten med runda? Vad kallar man dem? Man säger ju inte fönster på en båt. Eller hur, Morgan? Känner du väl till det, eller? Nej, alltså jag kan båta dåligt, men... för jag är ju norrlänning, så att du... Nej. Stefan och Jörgen har rätt där, och Geja har rätt att det heter akter, poppen heter det, det är akten där. Jag ska gissa på fönster då. Ja, får jag gissa på det? De grejerna på fönster, det heter ventiler, bra Nils Holger. Jag tänkte gissa på det. Vad kallar man golvet på en båt? Om man säger inne i hytterna så säger man inte golvet. Man säger inte golvet. Vad heter det golvet som inne i hytterna och i gångarna på båten man städar. Vad heter golvet? Vad kallar man det på sjömanspråk? Här har du svaret. Dörk. Just det. Bra, Mikael. Du har rätt. Durk heter det. Det blir ett guldägg. Det var mina frågor. Jag har inga fler. Grisolle, han sa turk. Durk, sa han. Nej, turk, ja. Den kan man vaska till. Det var ett jättekäckt namn, Grisolle. Ja, det. Ja, absolut. Ja. Riktigt, med handen på hjärtat. Nu ska jag ställa några påskfrågor här. Ja. Ja. Hur var det nu? Så här var det. Hur firar man påsk i Sverige? Ja. Det är fint. Man kan ju, hur man firar det kan liksom ha en berättelse om på ett ungefär hur man firar det. Ni känner till det själva. Vad tog Hasse vägen nu då? Ja, hur firar man påsk? Man äter ägg och Jansson eller vad fan man nu. Men Jansson har man med till jul, tycker jag, eller? Ja, men hur firar du påsken om man säger så i Sverige?
Ja, det är väl det att man har postbraser brukar man ha när man samlar, när man samlar ihop massa skräp och skit, så är det några postbraser och sjunger in våren, eller vad det är, studenterna brukar sjunga in våren, det är väl det som jag känner till. Ja, alltså Nobody's Hero har en bra, alltså nykomlingarna firar det på så här sättet. Det ser du. Ja, det lämnar ju bra. Ja. Kommer inte ihåg att sprisa ett tema. Ja, ni är för härliga. Alltså, Gud i himlen, vad härliga. Men det där var bra, Mona, här. Nu, påskris, ägg, snaps, sill på bordet. Men jag ska ge det fullständiga svaret vad jag, som jag har fuskat med. Ja, hur firar man påsk i Sverige? Ofta dukas det upp ett påskbord med bland annat ägg, sill, påskmust. Barnen får leta påskägg som påskharen har gömt. Och i vissa delar av landet är det även den här dagen det vanligaste att gå och klä ut sig till påskkärring. Mm. Så är det. Ja, jag är som en påskgubbe, jag har klätt ut mig redan, men Merka, Merka, en grejs igen. Ja, alltså, så här är det här. Alltså. Vem kommer något annat? Måla ägg, ja visst, Daniel Svärd, helt rätt. Påskgodis, ja, påskmat, ja. Mats hade rätt. Skäla polisbil, skriver i solen. Ja, Joakim Holmberg, jag var med där, fick jag namn, alltså det är faktiskt, det är riktigt som du säger, det ska vara så. Ja, mm. Nej, men det är sant som du sagt, att det var det rätta svaret jag läste. Jag har googlat på allting, jag kunde inte svaren själv, det ska jag vara ärlig att säga. Så att man måste försöka vara... Nästa fråga, Morgan, va? Nästa fråga. Ja, nästa fråga är, när ska vi sätta in regeringen i finkan? Nej, nej. Ja. Nästa fråga, den kommer här. Det är så roligt. Ja, det är riktigt kul. Ja, nästa fråga. Så var vi nu någonstans? Ja, här kommer vi. Vem kom på påskharen? Ja. Det var någon som hittade haren när han gömde sig en dag igen. Vem kom på påskharen? Ja, det var en bra fråga. Jag sa ju det var den som hittade honom, så han kom på honom. Ja. Nej, det var för dåligt svar. Det blev inget guldägg. Det var fel svar. Okej. Ja. Jag ska ge er ett svar här nu så småningom. Men jag vill ha lite svar från de skribenterna som är så duktiga här också. Ja, det kommer från ett land i alla fall. Inte Sverige. Det kan jag hjälpa er på traven. Okej. Okay. Du, Nils Holger skriver så här. Vad heter hushållsdjuret ombord? Om man menar på båten då, eller vad han menar, jag vet inte vad han menar med det, men det är nog säkert på båten han menar, men vi tar det så du har på mig nu. Här, Mona har ett bra svar här. Ursäkta mig, Hasse, men Mona kommer med ett svar. Här får du det. Tyskland, okej. Okay. Ja, men hon skrev inte att det var från Tyskland. Stefan skrev Amerika. Daniel Svärd, ja. Tyskland. Så ni hade ju rätt. Det var rätt. Hade Mona och Stefan väl? Ja, just det. Nej, inte Stefan. Han sa Amerika. Jaha. Men Amerika, ja. Grejen. Jag har ju gjort det här ju. Alltså när du visar den där kepsen. Men Mona sa ju Tyskland här, va? Ja. Kommer väl från Tyskland. Hon ställer en fråga. Kommer väl från Tyskland, och det är Tyskland. Det är rätta svaret.
Men när jag ser din keps där, Hasse, så ska jag säga så här. Jag hade tänkt att skoja till det med sätta på mig en sån här påskkärringsgrej, men då kommer jag tänka på det att nej, det är ju vi att likna de där fjollorna som klär ut sig till damer, och det tänkte ju inte jag. Det gjorde Öystein och Håkan Bergmark, men det var roligt det de gjorde, för det gällde ju påsken då, så det var godkänt. Så är det. Ja, okay. Ja. Och så skriver Mats Erlandsson: påskharen är ju Trump i USA. Nej, det är det inte. Ja, oh, det heter med Hasse. Haren heter väl Hasse i tyska. Jag skrattade igen. Ja. Ja, ni är ju för härlig alltså. Gode Gud. Så här, så här är det fulländade svaret som jag fick på Google. Ja. Påskharen kom till Sverige i slutet av 1800-talet från Tyskland. Det är de vuxna sedan 1600-talet skämtade med barnen om att påskharen gömde ägg som det värpt. Men påskharen fick aldrig samma genomslag här som i andra länder. Så är det. Det var det fulländade svaret. Ja, tack så mycket Morgan för det. Härligt. Så att ja, fler frågor om påsken. Ja, det är orolig det att jag har en hel del hastig i Tyskland. Ja, den var kul. Ja, det är bra. Jo, det är klart vi kan köra kärringar, påskkärringar. Visst kan vi göra det, men det är för sent nu. För det är vi ja, alltså det, jag tycker att när jag såg på det där fjantiga programmet på TV1 där de blev så kallade män klär ut sig till damer och målar upp sig. Jag tycker det är lite väl. Och då tänkte jag, nej, då slog jag bort det där med att klä ut mig till påskkärring. Det fast tänkte jag, för att jag är emot. Men det som Öystein och Håkan Bergmark gjorde, det var kul. Det var godkänt. Får jag fråga dig Morgan, hade ni kvisten live då eller? Nej, det är inte förrän på lördag. Det är långfredag idag. Nej, just det. Ja, visst fan. Ja, ja. Ja. Men hade de eget då med Öystein och Håkan idag då? Eller? Det hade de väl antagligen. Jag har inte hunnit att se på alla grejer än. Men jag ska ju gå in och titta. Jag brukar alltid... Det ska ni komma ihåg, ni som har en YouTubare. Jag går in på alla kanaler och trycker på tummen upp. Det ska alla göra. Till alla. Hjälpas åt det. Ja, det vill jag bara säga. Ja, säger du. Jag vill bara säga en sak. Att, det är inte för att jag slår mig på bröstet själv. Överhuvudtaget Mats Hällan som kom upp med en fråga där. Och nej, jag kommer inte vara med på lördagslivarna på en överskådlig tid faktiskt. Jag har sagt till Christer att jag avböjer det. Och jag hade planerat en inspelning med Kalle Schiller, SA70. Mm. Och där vi skulle göra en video då med fotografering som vi båda brinner för att fota och prata och så vidare. Men efter det som jag har sett och hört på på deras kanaler då, så har jag bett Kalle också på det och jag brymmat om det. Och jag kommer inte vara med på lördagslivarna heller på morgonen, utan jag kommer att vara borta ett bra tag faktiskt. Jag känner att det är inte bra längre tycker jag. Det var en parentes bara så ni vet, så ni inte undrar varför jag inte är med. Har du mera parenteser på gång? Nej, det var inte. Det var den parentesen där. Det var ingen titel heller. Nej, det är helt rätt. Det är inga fara. Men jag vill sända in då i morgon om du ursäktar mig, så vill jag tala om på följande det att så är det va? Och du har lyckats bra i stället som skrivit med frågan. Kan du kunna säga det här då? Ja, självklart. Ja, systemet är öppet i morgon, Ingrid, i vanlig ordning. Så har jag jävla tur då.
Men annars finns det de som gör uppe i Värmland som gör hembränt, om ni känner någon där. Ja, precis. Men inte jag i alla fall. Inte jag, för jag bor ju här. Nej, inte jag heller. Så att, men i Norge är det tillåtet att bränna själv. Det var det förut i alla fall. Nej, men. Okej. De är inte så hårt hållna där som här. Nu tar vi en fråga till. Ja. Är ni beredd? När börjar man fira påsk i Sverige? Ja, det har ju redan tagit den frågan. Det var ju på... Ja, jag har skrivit den två gånger. Den här jädra maskinen. Ja, 1844 var ju svaret där. Det är maskinen i spel. Det är bakom maskinen. Ja, okej. Okay. Jag kan säga svaret ändå. Påsk i Sverige firades sedan 1844 efter den kalendern som var det förut då. Fram till 1969 präglades långfredagen av att det flesta affärer och offentliga nöjen hade stängt. Och det har de ju nu idag tydligen. Okay. Men nu kommer vi till den rätta frågan då. Ja. Var beror påsk på? Så nu får ni svara på det. Vad beror påsk på? Ja. Ja, det kan man ju fråga sig. Jag har aldrig hört den, för jag har aldrig tänkt på det faktiskt. Nej, det vet jag faktiskt inte. Han är rolig här, Stefan. Ursäkta att jag kommer. använda hemma. Nej, men Stefan, jag använder ju min hemma. Vad fan tror du jag har i låset för någonting? Ja. Nej, jag vet faktiskt inte det. Jag heter Morgan. Jag kan inte svara på det. Här får du svaret, Nils Holger. Och så sen Mats Erlandsson har ju också ett bra svar här. Ja. Ja, indirekt så är det ju, det är ju så. Alltså det är ju rätt. Men jag har ju hela svaret i facit, om man säger så, va. Men Nobody's Hero, han är ute och har rätt där också. Ursäkta. Det blir många guldhårar, eller guldkatter att skicka. Här är Ann-Marie skriver en annan sak, men det hade ju inte med svaret att göra. Men i Värmland dricker vi skogsstjärna. Det vet ju alla vad det är för något. Vi har ingen aning om det. Det är säkert jättegott. Ja, då får hon... Epp i Bohuslän brygger vi vissa hemma för länge sedan. Ja, det är möjligt, ja. Men det är så här nämligen, så här att, som skrev Ann-Marie, då får hon ge oss tipset vad det finns att köpa då. Skogsstjärna. Kan man beställa via YouTube eller någonting? Jag vill säga så här, jag hoppas att alla ni som tittar i chatten här nu och följer oss på tuben Morgan, och jag vill verkligen slå på Morgans kanal och så vidare, och att ni har det jättebra. Jag önskar att ni har en jättefin långfredag och att ni mår bra allihopa. Det var bara en liten passus på det. Jajamän. Ja, jag tackar för den passusen, för det behövs prenumerera som tusan på min kanal också, så är ni snälla. Ni behöver inte titta, inte lyssna heller, bara prenumerera. Ja. Nej, men... Förlåt mig, men inga lillor. Jag har tittat på det, tror jag, faktiskt, för du är ju väldigt eminent den personen. Alltså. Ja. Ursäkta mig, Hasse, att jag avbryter dig, men Inga Lill Karlsson skriver här. Återuppståndelse. Och så kommer Stefan med något helt annat svar här. I Fjärås dricker vi i alla fall inte vatten. Vad var det för svaret, Morgan? Förlåt? Du ska få svaret. Svaret? Du ska få svaret. Vänta nu här. Jag får sätta upp lite mera.
Ja, här kommer svaret då. Det tar lite lång tid för en gammal man. Ja, det var lite tog. Frågan var så här. Vad beror påsk på? Påsken är en rörlig helg och infaller enligt ett beslut som togs under kyrkomötet i Nissa för år 325 på första söndagen efter första fullmånen, elfte vårdagjämningen. Det tidigaste datum som påskdagen kan infalla är den 22 mars. Detta inträffade senast 1818 och sker nästa gång 2258. Så är svaret. Ja, 2258, det är ett tag till då. Ja. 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 Ja, det är Google. Har vi fler frågor, Morgan, eller? Nej, det var slut på frågorna där. Men jag har en fråga ändå. Ja, okej. Okay. Hur lång tid ska du ta på dig för att koka ett ägg? Jag tror det är färdigt. Ursäkta mig, Hasse, men en halvtimme. Nej, jag bara skojar. Nej, det är bara inte. Det blir pingpongbollare så långa jävla äggen där då. Ja. Du har det svärt ut. Vad var frågan? Göteborgska? Ja, det kan man ju fråga sig då. Vad var frågan då? Ja, är du god eller? Nej, jag kan det val. Ja. Ja, nej men det... Nej, ursäkta att avbryta Morgan. Är det någon som har en rolig historia att berätta eller dela med sig så kan vi väl dra den här tycker jag. Det är alltid kul med historia. Jag har ju fått historier men man glömmer ju av dem hela tiden. Ju. Det är ju bara så. Ja, men du vet, Daniel Svärd skojar här och säger att 40 minuter, frågetecken. Ja. Kan du slå ihjäl vilken människa som helst på de jävla ägarna sen? Ja. Ja, just det. Hasse, frimärk och äggkokar skriver ni Solger där. Ja, jag har satt upp den där. Du ska få på äggkokare kan du se ni Solger. Va? Hasse dig? Men Stefan har ett bra svar här. Han säger 7-8 minuter hårdkok. Nej, jag kokade i 11 minuter. Men det är efter smak och behov, höll jag på att säga. Det var individuellt faktiskt. Ja. Ja. Det ska vara hårdare. Det är en massa ärenden som skrivs här i morgon. Har du kvar historien när jag skickar mejlar till dig? Har du den? Ja, det har jag. Ja. Men... låt höra. Ja, det gäller att hitta de historierna. Det är inte så jättelätt på... Har du ingen ordning på det innan, Morgan? Nej. Då fick du ett... Jag kan inte komma på några roliga historia nu heller. Det är ju en bomstopp här i kolan här. Nej. Nej, det är... Koktiden beror på vattenmängden i kastrullen då eller med andra i. Kan det vara så? Ja, det har jag talat om det förut. Att, man ska väl ta tiden under när det börjar och bubblar i kastrullen. Ja. Det är då. Ja, då tar jag tiden på det här. Och så, ja, det gör jag med. Ja, det är så det ska gå till. Nej, jag försöker inte. Det är inte konstigt för det har inte hänt än. Vad sa du? Stefan skriver det här. Har du hört den senaste? Inte konstigt för det har inte hänt än. Nej, det kan ju inte hända. Nej, jag... Esa skriver, ni sa det, vad heter husdjur på en båt? Jag bor på vilket husdjur det är, men skeppskatt kan jag tänka mig, eller skeppshund eller någonting. Om det är en hund som är skeppshund eller en katt som är skeppskatt.
Så är det bara. Ja, absolut. Vad heter finkan på en båt? Vad säger du? Vad heter, de har väl en finka på båtar också, det förstår jag ju. Finka? Alltså ett jail. Alltså, nej, det har de inte. Nej. Det hade de förr på Stena linjen. Ja, men det var ju passagerarbåtar, men här pratar vi om, nu pratar jag vanliga fraktfartyg som jag var med. Jaha. Det var ingen som låste in någon så. Nej. Jag sovar ut så tog sig och så, hallå Ann Johansson, och hallå Rolingen. Nej, så var det inte. Vi hade ingen sån, du fick ju sova ut så tog det bara, så fick du. Då kallades det, när man vägrade jobba, man var full och inte kunde jobba på en båt. Då kallades det för att man driftade, alltså man uteblev från arbetet. Och då fick man avdrag på lönen och så vidare. Så att, ja, så var det. Så är det. Men kan du inte börja? Så är det som Morgan på Stenabåten och passagerare, finlandsfärgen och allt det. Där har du ju, som du säger, arresten och slänger in dem då. Men du kan väl berätta lite kortfattat om, har du firat någon påsk någon gång på någon inte? Har du det? Nu har du varit ute på sjön? Om jag har firat påsk, ja det är klart vi firar ju både påsk och jul och så vidare då. Men det var väl mest jul, jag tror inte det är påsk, jag kommer inte ihåg det. Jag kan inte påminna mig att det är så länge sedan, men jag kan inte påminna mig att det fyllde påsk så, men jul hade vi faktiskt på båten då, va? Det hade vi, och när vi kom i hamn då så hade vi, fick vi post på båten, fick vi brev från anhöriga och så vidare. Men det var inte så där jävla utbrett på den tiden när jag seglade, va? Det var inte som idag då, man hade ingen internet, ingenting sånt där skit, va? Så att, men visst, det kom påsk ibland. Post kom det, alltså brev då kom det ibland. Va? Men när vi firade, julen vet jag, vi var lite extra, men påsk och sånt, nej, det kan jag inte påminna mig faktiskt. Nej, men nu har jag hittat frågor och svar där från Mats. Ja. Uh-huh. Ja, nu ska vi se. Det är jättebra, jag har letat under tiden ni har pratat där. Ja. Uh-huh. Här kommer det. Den första frågan, så det här har jag fått till Mats också. Frågor om Elvis Presley, och det förstod jag att det skulle vara första frågan. Det är Mats, va? Ja, just det. han har skrivit svaret här. Och, alltså, det är, vad jag förstår så är lyder väl frågan så här. Vilket år och vad heter de som... Elvis första band. Vad heter de? Vad heter Elvis första band? Så förstår jag frågan. Ja, ingen aning. Inte ens lyssnat. Det var rätt. Nej, jag bara skojar. Tack Morgan. Ja. De som... Alltså jag vet inte om de har svarat här någon annan där, men nej, det är inte så lätt att svara på den frågan. Men jag har svaret här i alla fall, från Mats då. De heter Blue Moon Boys. Jaha, okej. Okay. Ja. Och så sen en fråga till då om Elvis. Han är ju Elvis-fanatiker, Mats. Alltså, Elvis första skivbolag. Vad heter det? Det har vi frågat förut. Ja, vad heter det? Jag har ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning. Morgan faktiskt. Nej, det heter Sun Records. Och det var... Sun Records? Ja, okay. Det är format av en sol. Och det är därför den heter Sun Records. Och han var faktiskt Morgan, där. Han var faktiskt där tidigare också, får jag lov att säga.
Sen får Mats säga vad han vill. För han var där 1953 och gjorde en liten singel som han spelade in till sin mamma. Okay. Ja, visst. Redan då. Mm. Men vad var frågan från dig, Hasse, då? Nej, jag skulle bara säga vad Stefan Pettersson sa. Han sa att Hasse var i förhållande på många. Vad är det för fel? Det är konstigt på din... Hasse, din mikrofon. Det händer konstigt. Ja, det försvann Morgan och jag med. Jo, jag sa så här. Hasse var ung och fick stå i pörren och fånga flugfisk med håv istället för lax, säger Stefan Pettersson. Och det var faktiskt så här att när jag var till sjöss då, så kom det flugfiskar, så de flög. Det var vingar. Det var, jag tänker, som små sillar med vingar som flög upp och landade på båten på däcket. Och jag har ju aldrig upplevt det hela med livet. Jag tänkte, vad i helvete är detta? Jag fattar ingenting. Jag hade vingar, precis som en jävla fåglar. Och de flög och hamnade på däck då. Och det var något overkligt. Alltså, det var så overkligt för mig. Jag fattar ingenting. Och det var ju faktiskt en upplevelse utan dess like, måste jag säga. Men, ja, så är det. Men det var svårt på mig på Stefans, ja. Ja, okej. Okay. Mm. Så här är det också. Hank Williams. Ja, jag ser, ja. Det är inte fel. Inte alls, jag gillar honom också. Så det är så. Men vi har flera frågor ifrån... ja, här har vi flera frågor. Från Mats, ursäkta. Ska vi se. Elvis första bandmedlemmar i Blue Moon Boys. Det är mycket Elvis, men vi ska ta andra frågor här också. Mm. Vad heter de? Ja. Det är inte ställt. Det kan inte jag svara på. Det kan jag säga en gång. Ska vi se här vad svaret är. Det är Mats som har skrivit det här till mig. Mm. De heter Blue Moon Boys. Det var Bill Black på bas, Elvis själv på gitarr, Dee Fontana trummor, blev medlem i slutet av 1955. Ja. Vad heter Elvis mor? Elvis pappa. Är det någon som kan svaret? Nej, jag kan inte. Ja. Ingen aning. Jag såg faktiskt en bild här ändå på han, Elvis Presley, så hans mamma, på en bild på Messenger. Nej, inte Messenger, på SMS Storsida. Ja. Då tog jag en bild på hans mamma faktiskt. Men jag tänkte aldrig på vad hon hette faktiskt. Nej, jag gjorde inte det. Men hon var väldigt snygg, väldigt fin kvinna, och Elvis var ju också väldigt fin som liten pojk. Liksom. Här kommer svaret, Hasse, och ni som skriver på panelen är trevliga. Ja. Svaret, alltså, Hanses mor hette Gladys och pappan hette Vernon. Okej. Okay. En ny fråga, den här är jättesvår. Jag ska bara säga det. Anna-Marie Olin, hon skriver så här. Sen finns det även Henrik Åberg från Härnösand, tror jag det ska vara. En duktig härmare av han, ja. Och det vet jag, han är, men det var ju länge. Han var väldigt i Europa, jag tror den killen. Han var så både lik och sjunger som fan, likt Elvis. Mm. Men han var där försvunnet av den anledningen. Jag fattar inte varför, för han var väldigt duktig den killen. Men det är svårt om solen är som en pannkocka ibland, men det är så bara. Det är Daniel Svärd skriver också här att Yellows Rock
är ju bra. Och han Donald Trump, han dansar till Jealous Rock nu i en video har jag sett. Den finns på, jag hittade den på TikTok. Jag tycker det är skoj. Det är mesta väldigt ungdomar som är där, men jag är ju ung. Men vad är den killen egentligen? Han Åberg, Henrik Åberg, vad fan? Han håller på. Gör han det? Jajamän, han håller på fortfarande och jag har en del skivor med honom också. Jag ser honom. Så här har vi, ska vi se vad han, jo men han kommer igen. Jag kan ringa till honom om du vill. Vänta bara till jag spelar in en egen rekord här i min studio här så ska ni få låta för att annars spela loss här alltså. Där har vi... Jo, Stefan Pettersson skriver också en bra sak. Älskar som ung alla Elvis-filmer. Ja, de var ju inte sådär jättebra, men han gjorde... Nu får väl Mats rätta mig om jag säger fel, men jag tror att han gjorde 25 stycken filmer. Men han blev lurad hela tiden tyvärr av sin manager, så att... han hade ju sagt Elvis att nu vill jag spela en riktig film. Och den enda filmen som... var någorlunda riktig då, om man säger så. Va? Det var väl Yellow's Rock. Men... så att... ja, det var kul att Gris-Olle... kolla med profilbilden här, Morgan. Gitarren är alltså naken där. Ja. Den var häftig, tycker jag. Med en hatt på... Det kommer jag att så... Ja. Ja. Det är kul med folk som har humor, det gillar jag i alla fall. Det gillar vi. Det är livets krydda. Humor, det finns inget bättre än humor. Alltså, man får bjuda på sig själv. Vet du. Humor och kärlek, det har ingen dött utav vad jag vet. Kanske. Nej, det håller jag med om. Elvis gjorde mest dåliga filmer på 60-talet, men det vet jag inte om jag håller med om egentligen. Jag tror inte, jag tycker inte det att han gjorde det. Jag tycker att han var väldigt bra i alla filmer, tycker jag. Ja. Det beror ju inte bara på honom, det är regissören också som ska styra och ställa och tala om hur det ska vara. Alltså. Ja, alltså, grejen är det att han bad ju hans manager... Tom Parker som han kallar sig för. Han var inte svensk eller amerikansk medborgare. Det var därför inte han kunde komma när Elvis skulle komma till Göteborg. Okay. Det tycker jag var väldigt egoistiskt tycker jag. Han har kunnat stanna kvar där för Elvis kan ju, och gänget kan ju tänka själv. Ja, absolut. Han åkte ju ut till Tyskland själv. Jag menar, han var ju inte... Han var ju klok. Men ja, han var ju Morgan, han var väl militärkämpare i Tyskland där. Ja, jag säger det. Jag menar, då släppte ju överste Tom Parker iväg honom. För det var ju tvunget då. Så varför hade han borde ju få komma till Göteborg också, givetvis. Självklart, Ullevi. Eller Skandinavien någonstans, ja? Ja, han skulle ju komma hit till Skandinavien och vi var fråga efter biljetter och de var... Ja, men det blev ingenting, det blev inställt på grund av hans manager. Mm. Så jag tycker det var dålig stil, alltså det... Det var ingenting annat med honom, alltså hans manager, han blåste Elvis eller... Var det inget... strul med någonting med ekonomiska oegentligheter egentligen, var det inte så? Eller har jag fel? Nej, alltså då får du fråga Mats, för jag har lämnat det där hen nu. Det är liksom, jag är också lite grann utav en Elvis-fanatiker, men Mats är nog en aning djupare insatt i det här grejerna. Okej, okay, yeah. Men det finns ju alltid... hörsägen och prata om allt möjligt, så det vet vi ju. Mm. Ja. Ja, här skriver ju Ronny Svensson, skriver här, Elvis ville spela seriösa filmroller, men fick inte det. Nej, det var ju det jag sa, Ronny. Ja. Mm.
Är det den där Ronny Svensson som brukar vara på tv och prata om? Det vet inte jag. I så fall var det det trevligt. Ja. Men vem var det som förbjöd det? Vem var det som förbjöd honom att göra det då? Det var överste Tom Parker själv. Alltså jag fattar ju inte varför han... Han var ju tvungen att åka till Tyskland. Där kunde han inte förbjuda honom att åka iväg. Men den där förbannade Parker, alltså han förlåter ju aldrig så länge jag lever. Jag tror att jag vet inte, jag har alldeles fel ut och cyklar eller så. Jag har ingen cykel, men jag kan cykla då. Att jag tror att hans manager blåste Elvis på pengar och grejer. Jag tror att jag har för mig så starkt att det finns någonting i mitt huvud som säger det. Han blåste Elvis ut i helvete. Eller om jag blandar ihop det med någon annan. Jag låter det vara osagt, men ja. Ja, men det har det med gris. Förlåt? Det var en som sa vi kan byta ämne, ta Iron Maiden istället. Ja, absolut. Vi ska ta mycket annat här också. Jag har många frågor här. Jag får se här nu. Ett ögonblick. Lite historier. Och det är Mats som har skrivit dem här. Han har en himla humor. En fråga så här. Så här är det. Skratta mig inte i ansiktet varje gång jag vänder ryggen till. Vad är det en som säger? Men fråga nummer två här, va. Vad är det med tårtan? Det är frågan. Vad är det med tårtan? Ja, det är Mats som har skrivit frågan, så det är inte jag. Vad fan, jag ser inte den. Jag ser inte den här frågan med Mats. Nej, jag har inte ställt upp den. Den står på min mail. Jag vet inte vad han menar. Jag har ingen aning. Det är Mats som har ställt frågan. Vad är det med tårtan? Den rör på sig. Rulltårta. Ja. Ja. Anders, jag vill hellre ta Jannes från lite ett dansband som man får lite emotion också. Kom in så skulle du få motioning, Ann-Marie. Jag har ju lovat att det ska bli farmarsvängen av oss. Hur ser man hur en bil kommer från Polen? Hur gör man det? Johan, Stefan, eller Mikael. Morgan menar jag, hur ser man att en bil kommer från Polen? Ja du, jag vet inte. Jag kan inte svara på det. Jo, Joakim, han skriver sig Joakim på polacken. Man ser det på lacken. Jag skrattar igen. De är för roliga alltså. Åh, vilka underbara människor vi har i chatten här tycker jag. Fy fan vad härligt. Ja. Här är en fråga också från Mats. Hasse och panelen. Ja. Skribenterna menar jag. Mamma, finns det kannibaler i Jämtland? Nej, varför undrar du det? Pappa sa det att de lever på turister. Alltså det var ingen fråga, ursäkta mig, jag sa förhållande. Det var en historia. Ja. Ja. Och en Mats-historia till då. Varför är pappa så dyster? Han sörjer för familjen. Jag har en annan här. Pappa stod i duschen. Och duschade och så ringde det på dörren och han var helt naken. Och så ryckte han till sig en liten en jävla hårklapp eller vad fan det var. Så stod det på den sidan. Vad stod det så här? Till mammas glädje så stod den alltid upp. Ja. Jag igen. Det finns ju många roliga ord, men man glömmer ju av dem dessvärre. Det är inte tråkigt. Ja, jag är så jävla dålig på historier så det är... Jag har kunnat jävla många roliga historier, men jag glömmer ju av dem. Jag med.
Det har väl med seniliteten att göra, eller jag vet inte. Ja, det är väl det. Men det här är också en Mats vits. Vakna pappa, du har glömt bort att ta dina sömntabletter. Och den här var den här också Mats historia. Kom in Emil. Varför då, frågar Emil. Vi ska gå ut. Vad var det? Jag hade en häftig bit också. Att mamma hade skickat ut sin pojk och sa till henne. Nej, det var pappa som sa till henne. Gå ut till mamma och säga att tältet är rest. Nu är tältet klart. Ja, vad fan det var det, hur förstår jag mina andra, jag kommer inte ihåg resten, men ja, det var så roligt också. Alltså, det var så roligt det med att Kjellstedt bara reser med mamma, nu är jag redo. Mm. Men hon svarade någonting annat, jag kommer fan inte ihåg vad svaret var. Ja, ah, skitsamma. Då försökte jag att komma ihåg det, men det gick inte så bra, tyvärr. Men man ska ju inte skriva ner de här jävla vitserna man ser och läser, va? Men man gör ju inte det, tror jag. Nej, alltså, ni får ursäkta mig här, skribenter och allihop. Vitsar, jag är vitsdödare faktiskt. Men jag försöker så gott jag kan nu. Ja, men det gör du med bravur, Morgan. Du vet inte ursäkt. Varför går afrikanerna runt när bilar har ökt? Det är svårt för att vi var ner utan det blir för... Ja, den var ju bra. Den måste jag sätta upp igen, den här Daniels Svärd. Den var jävligt bra. Ja. Jag har en fråga till här nu. Det är inte så många kvar. Var det nu då? Ja, så här är det. Ursäkta mig. Min katt spelar schack. Det måste vara en intelligent katt, får han till svar. Nej, inte särskilt. Jag vinner hela tiden. Åh, oh, gode gud, jag ska ställa igen mig. Stefan, jag kör en Göteborgshistoria. Jag har en till här, en näst, sista här. Alltså boxningsmatchen. Blev inställd. Boxarna blev osams och vägrade slåss. Så var det så, Stefan är. Varför badade norrmännen nakna? Jo, för sjön suger. Ja, den här var också Joakim. Vad är likheten mellan en ekorre och en dam? Ja, det undrar jag med. Nej, det vet jag inte. Jag vet inte heller. Jag gillar nötter. Jag vet inte. Jag tänker mig. Ja. Åh, oh, gode gud, jag skrattar igen mig. Båda skäller. Ja, det var bra. Mm. Ja, ja, men sen var det, jag ska berätta, jag försöker att inte döda denna historia. Det var bonden som sa till drängen att kan du gå in och hämta mina stövlar, så var det. Kan du gå in och hämta mina stövlar, sa han till drängen. Och drängen gick in och hämtade de här stövlarna. Och då passade ju drängen på att fråga så här till husfrun. Och det var på sommaren. Så fönstret stod på vid gavel. Så då frågade drängen så här till bonden. Ska jag ta bägge? Alltså det var både en piga och så var det husfrun. Ja, det är klart att du ska ta bägge. Och då så, nu hörde ni att jag skulle ta er bägge, så drängen.
Jag sa ju det, jag varnade er. Jag skulle döda er. Det här skriver Anna, det skriver så här, Hasse nötter vad det gäller ekorren då. Sen skriver Joakim Homme, har ni båda gillar åldern? Ja. Det blir lite snuskigt här, men det bjuder vi på så går. Det är det som är så roligt att vi har live där vi kan skoja och ha lite fräcka i käften, tycker jag, det får man ha. Ja, alltså grejen är, jag har ju varnat er allihop. Stefan är en där Morgan. Du hade varnat att du sagt det. Det är jag. Det är ju klockren alltså. Ja, det var bra, Stefan. Ja, det var ju klockren, Stefan. No. Ja. Nej, det är du inte, Morgan. Du är inte rumsren. Det är faktiskt jag. För en gångs skull. Jag kanske inte är rumsren, men jag klarar av att vara i ett rum utan att välta en vas. Ja, men det är bra. Det är inget vasalopp där då. Nej då, jag har nog allt vält på det rena andra. Nu ska jag passa på och annonsera på söndag klockan 20.00. Stefan, du är där Morgan, du kanske kommer in på, i mitten där kanske, mitt i med en gång i alla fall, men jag skickar en länk till dig. Men på söndag klockan 20.00 så har jag, som jag skulle ha förra lördagen egentligen, men det var inte läge för jag mår inte bra då. Men nu på söndag så ska vi ha en live med en hemlig gäst. Och det ska bli en över... Daniel Svärd, Hasse Snötter, nej verkligen inte. Då ska vi ha en hemlig gäst på min live. Och jag skickar en länk till den morgon och så får vi se när vi släpper in dig. Ja. Så att, men i början så vill jag vara själv med, nej Mats, han har inte gått in hos mig idag. Han har varit ute hela dagen, eller vad han nu är, jag vet inte vad han är. Så på söndag klockan 20.00 så är det live med en hemlig gäst. Hoppas det kommer dit och hälsa på. Och jag ser fram emot det faktiskt. Och det ska bli jävligt kul alltså. Jag väntar på så spänt på att se hur ni reagerar, ni som tittar här nu i kommentarsfältet. Jag tror ni kommer bli väldigt, väldigt överraskade. Även du Morgan kommer bli väldigt överraskade, kan lova. Så det tar vi då på söndag. Så, vilken tid var det? Klockan 20.00. Ja, 20.00, ja. Klockan 8 alltså på kvällen. Ja. Ja, han frågar vilken tid, men det är klockan 8 på kvällen. 20.00 på söndag. Kom ihåg det nu, anteckna det nu. 20.00 så kör vi live, då kör jag live sen som morgon gör nu. Jag har läst mig lite gammal nu så jag ska fixa det. Ja, just det. Ska bli så jävla spännande att se vad alla säger om den här gästen. Jag säger inte vem det är. Det kommer ju som sagt vara det ju hemligt. Så att det kommer bli en överraskning utan dess like, det kan jag lova. Ja, men du, så här är det också att, nu ska se vad Stefan skriver. Här har vi. Den var kul. En man försöker hoppa från bron, polisen. Hoppa inte. Tänk på din fru. Jag har ingen fru. Tänk på Blåvitt då. Kan inte, jag är gejsare. Okej, hoppa då. Jag är ihjäl med alltså. Hallå Christer. Ja. Vad trevligt att du kom in, kära Christer Bigander. Vad roligt. Bättre sent än aldrig. Jajamän. Det var himla trevligt att du kom in, Christer, faktiskt. Det var jätteroligt. Välkommen. Men vad i Göteborg jag frågar Jesus, vad gör du i påsk? Vet inte, jag har ingen spikat. Det här målet jag råd tycker jag. Ja.
Den var lite rå. Jag var inte spänd. Ja, den var lite rå här. Ja, det var den faktiskt. Ja, Daniel Svärd, spikat. Ja. Tjena Christer själv och ja, hej. Titta in, underbart. Jättekul. Man säger så här, kul med finbesök på kanalen, verkligen. Absolut, det tycker vi är jättekul. Ja. Absolut. Mm. Ja, det är fortfarande när vi har roligt. Vi har fått på 1 timme och 10 minuter nu. Ja, det är ju vad hemskt. Vad sa du? Ja, vad hemskt att hålla på så länge. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det var roligt. Men var tog alla damerna vägen som var här och skrev förut? Jo, jag har ju bidragit med den. Jag äter inte någonting på hela veckan. Äter ett skit, jag bara dricker. Men Mats Ramadan har redan varit, men å andra sidan... Nej, den håller på ju, Morgan. Den håller på alltså, jag gör det. Men jag vet hur finländarna firar Ramadan. De håller på och super i 40 dagar. Jo, men det gör jag med. Jag köper ju bort en jävla dag för att lägga om till Ramadan. Vad fan tror du? Ja. Ja, visst. Ja, tiden är en väg fort att göra när man har roligt. Det är alltid så man är kul. Men det är också många, när man har som mest roligt så ska man sluta egentligen. Absolut. Men grejen är det att jag ursäkta att jag går utanför programmet när det gäller påsk. Men jag måste ta upp en grej som kanske inte är så jättekul, och det är det här, vad tycker ni om hur de behandlar, han heter Trump nu, fixar han det här med rättegången mot sig eller hur blir det? Ja, för det första så tycker jag det är väldigt konstigt att han åtalar en före detta president som de gör. Det förvånar mig verkligen. Det har väl inte hänt vad jag lät. Det har väl inte hänt någon gång i historien egentligen. Nej. Men han, det är klart att han har säkert gjort sina misstag och fel. Va? Men jag anser att han är väl en av de bästa presidenterna i USA och han tycker jag. Mm. Och jag hoppas att han kommer tillbaka igen, att han kommer att bli president igen. Absolut. Han är upp och han är, ja, jag gillar honom faktiskt. Han kan vara kaxig i käften, det är mig. Han är som mig, stor i käften och pratar och gapar och skriker. Men han har gjort mycket bra för Amerika tycker jag. Nej, det var bara ett sidospår av mig, jag ursäkta, det var inte meningen. Jag har inget schema att gå efter. Han skriver en bra grej här, Stefan. Jag firar Ramadan året runt. Ja, det är samma här. Ja. Jag äter ingenting, jag bara dricker. Den här var bra, Grisolle. Vad händer i Göteborg när lakritsen tar slut? Det blir lilla kris. Ja, det stämmer bra det. Ja. Så är det. Nej. Men nu är våren på väg i alla fall. Hasse. Och så, ja, det är den, absolut. Christer skriver det att hon underbar fortsättning eller broder Stefan måste väl arbeta Trump all the way. Ja, jag håller med dig Christer. Ja, jag håller med fullständigt. Önskar dig också en fortsatt trevlig helg Christer. Verkligen. Och trevlig helg till dig också Christer. Ja. Och till alla. Men det är inte slutet. Vi alla hälsar till dig Christer och tummarna upp. Absolut. Kolla en grod utan mer. Åh fan, vad hopplöst. Fy fan, den var hopplöst. Det var lite grym tycker jag. Den var grym. Mm. Ja. Men Morgan, vad säger du? Ska vi göra då tycker du eller? Nej, inte för om 2 timmar. Jag ska ut med Freja, men det är klart igen. Så att jag kan inte hålla på 2 timmar. Det är ingen fara, det är ingen fara. Men jag tänkte att vi skulle försöka luska ut vad du får ha för gäster. Är han svensk? Eller är det en hon? Jag säger verkligen bu eller bä. Jaha. Är det en
Striptös? Va? Är det en striptös? Bu eller bä? Ja, nu kan du inte röska ut igen. Vad din sorg skriver. Vad säger polarna? Vad sjunger fåglarna på våren? Jo, blåvitt, blåvitt, blåvitt. Det var bra också från Stefan. Politiker är som krokodiler. Stor käft, inga öron. Ja, precis. Nej, det är så här att min kära Morgan, älskade vänner och partikamrater på så här. Jag kommer inte avslöja det. Du försöker luska, det förstår jag. Det gjorde Morgan, eller Mikael också, bagarna. Jag undrar också på piska med hoven här. Att jag skulle avslöja vem det är på söndag. Men det gör jag inte. Det kommer på söndag. Okej, men jag tänkte ställa en fråga här till allihop. En som sitter och metar. Vad är det på ena änden, på framänden av metspöet som går ner i vattnet? Vi säger att han sitter på en brygga nu då. Och vad är det på metspöet där fram? En fråga bara. Det är väl linan. Ja, men sen då? Mer än linan? Ja, han har väl en krok som man ska på fisken och fastna på. Ja, men vad brukar det sitta på kroken? Ja, det brukar vara en mask eller någonting. Precis. Och vad sitter på bakom spöet? Det sitter han som fiskar. En latmask. Ja. Ja, det var bra många. Det här var skitbra faktiskt. Ja. En latmask, ja. Nej, men okej, Hasse. Nu har vi hållit på 1 timme 16 minuter och 12 sekunder. Ja, underbart. Många är med i chatten. Många har vi med oss. Och du vet, det är ju... Jag vet inte hur man räknar om det. Ser du till siffrorna uppe i... Kommer det uppe någonstans? Jag vet inte hur man gör det. Jag fattar inte, bakom flötet. Det var ju också bra svar, tycker jag. Det var bra, Daniel. Ja, den var bra. Den var. Jag hittar inte den för nu. Vad är det sista? En fluga ser när den träffar rutan. Röven. Ja, den var ju... Ja. Hur mår Stefan nu egentligen? Vad sa du? Han har det trevligt, Stefan, tror jag. Han kunde vara med tycker jag, men... Ja, visst. Hade han bara hojtat till så hade jag... Mona. Mycket. Det var Mona också. Det var ju trevligt. Jajamän. Det är min lilla hjärta. Ja, jag vet inte... Om det blir någon live med Christer imorgon klockan 9, för jag har inte hittat någon inbjudan till detta, så jag vet ingenting. Jag har inte hittat det än, men jag kanske ska leta och se. Det ger sig. Jag är gärna med i så fall. Mm. Och så är det på söndag med dig då klockan 8. Ja. Nej, på söndag. Klockan 20.00, ja. Ja. Ja, 20.00 på morgonen, utan på söndag. 20.00, inte 08.00, 20.00. Jaha, 20.00. Ja, på kvällen där, 20.00. Ja. Mm. Ja, jag kommer att skicka en inbjudan till dig, men jag kommer inte plocka in den med en gång, utan jag ska starta först och prata med gästen först själv. Ja, det är... Du kan ju klicka upp det så jag ser att du ligger där nere. Och så klickar jag in där när jag känner att nu är det dags att du ska Morgan komma in. Ja, det blir... Alltid kul att med dig, Morgan. Alltid är väldigt trevligt. Ja. Så är det. Ja, det är mycket på gång nu. Ja, Först och främst... Så Hasse, du har några sista ord. Det gäller påsken nu, hur du tänker och våra följare och skribenter här som är snälla och
att stå ut med oss. Jag vill till att börja med att tacka alla er som sitter i chatten, och ni är fantastiska människor. Jag säger återigen, utan er ingen kanal, det är bara så. Jag tjatar om det, men det är så bara. Och jag vill önska er alla en fantastisk fin påsk och helg. Och om ni vill stötta Freja då, så skulle jag uppskatta det jättemycket. Och sen vill jag tacka dig Morgan personligen här öppet här nu för den otroligt fina video du gjorde av mig. Det tog tag i mig något så fruktansvärt glädjande. Tårarna rann på kinden på mig. För, alltså, jag visste inte om det. Jag var Kristina så skrev till mig såhär, Asse, har du sett chatten där med dig då? Usch, jag visste tagen nu. Nej, så har jag inte gjort. Då tittar jag då. Ja, Morgan, du grep tagen med verkligen. Och jag säger detsamma till dig, Morgan. Du är en fantastisk fin människa och din fru också. Och det är inte det vi ska klia varandra på ryggen, utan det är ärligt och väl menat, som jag säger. Faktiskt, det är ingenting annat. Du är en underbar människa. Jag är så glad att jag lär känna dig, Morgan. Och att jag, som du sa, fick dig att vara med på tuben. Det är bara en... Ja, jag tackar dig för det, Hasse. Det är som jag säger, som du sa också. Det är inte för att man ska klia någon på ryggen och bara hålla med. Utan, och det är som du säger, det är tack vare följarna. Och det är tack vare... Så jag säger så här. Prenumerera så mycket ni kan på Hasse och min kanal. Och ni behöver inte lyssna på mig i alla fall. Men bara att prenumeration, det är viktigt. Och säg till andra också att de också, era vänner och nära och kära, att de också prenumererar. Skick och så dela på våra videos, gör det så ofta ni kan. Jag såg att det hade kommit in 20 ytterligare på min kanal, och det var ju glädjande, verkligen glädjande, för att jag är inte ute efter några sådana här swish och sådana där grejer, men jag nämner det. Och det är helt enkelt, bara för att får jag in lite swish, och det har jag fått lite grann. Och får jag då swish, så ska jag skulle säga det till dig, alltså det var den här 1500 kronorna. Alltså, jag har ju skickat lite grann. Så ska jag hjälpa Hasse i första hand, för jag tycker det var för jävligt när de gjorde så där, när störningsskolen, det är ju, alltså jag tycker det är hemskt, men och så sen blir det några ören över, har jag sagt så här, det ska gå till de som har det väldigt svårt här i Göteborg. Jag är inte ute efter någonting själva, utan, men det, jag vill säga så här till alla som följer så här, att både Hasse och jag och många andra som håller på tuben, och det är mycket krävande. Det är inte bara till att göra så här. Man kan ha en live, det är en sak. Men sen ska man bearbeta alla filmer och allting och lägga upp det. Det känner ni ju till. Det är inte bara för att man vill vara gnällig på något sätt, utan det är så. Det fungerar så, eller hur Hasse? Absolut, det är så. Och jag säger som du säger, att jag vill ju att du ska få många prenumeranter och så vidare. Men i andra sen är, alltså, om jag har 100 000 prenumeranter, 10 eller 3 000, 2 000, det är inte så viktigt tycker jag egentligen. Nej, nej. Jag tycker det är viktigt att de kollar på våra videor. Man behöver inte prenumerera, men man kan, att man får dem att titta. Det tycker jag är mer viktigt än att ha en jävla massa prenumeranter och visa, titta hur många jag har. Åh, vad bra jag är. Jag tycker att det är inte så viktigt för mig. Nej, men jag är inte ute efter det, alltså. Utan jag är ute efter det. Nej, jag vet det, Morgan. Och som jag säger, det är inte det som är det viktiga. Det är viktigt att de uppskattar det vi gör. Det tycker jag är viktigare, Morgan. Det är mer viktigt än allt annat. Ja, alltså grejen är det att folk uppskattar det vi gör, och så sen är det ju, som jag sa då, envetet. Alltså först och främst så skulle jag hjälpa dig, och så sen ska jag skänka till de som har det besvärligt i Göteborg i första hand. Så att
Och så sen då är det så himla enkelt att trycka på den här tummen. Ge en tumme upp. Mm. För det ger ju också lite kredit om man säger så, va? Absolut, verkligen. Verkligen. Det är en som skriver så här. Sprid inte. Han har så rätt den här. Det är tanken att räkna. Absolut. Det är ju ja. Det som gör det. Nej, sprid kärlek. Jag håller med dig. Pulsen. Jag försöker ja, sprid kärlek, ja. Jag försöker att säga det i mina videor. Sen när jag måste jag erkänna själv att jag kan vara jävligt kaxig i käften och stor i käften och vara verbalt otrevlig kanske, men inte något privatmänniskor som sitter i chatten eller någonting. Det är mer på typ politiker och skit. De ska ha det tycker jag. De har... Ja, det sa du huvudet på spiken. Det var som jag sa i min video till dig. Alltså det är så här. De som... är där ute och liksom ser ner på dig och mig och många andra, då kan man ju sluta titta då för det första. Mm. Och så sen, om de är vänstervridna, ja då förstår jag att de skäller ner alla som vill säga sanningen på tuben. Men om de inte är det, så är det ju för tusan, då är det ju regering eller någon annan de ska skälla på eller sådär. Eller hur? Mm. Det är inte oss de ska skälla på om de är tycker som oss, då ska de ja, inte... Morgan försökte avbryta, men det är klart att de ska skälla på oss om vi beter oss som jävla grisar och vi uttrycker oss kanske aldrig, ibland inte så korrekt. Det är klart man får ta kritik och att de ska säga det, att det tyckte jag inte, det var dumt sagt. Så, ja, men självklart, då får man ju ta det. Men generellt sett så tycker jag att det är som du säger, och jag säger själv också, jag skäller på politiker. Jag skäller aldrig på någon på chatten, eller skulle kalla någon det ena eller det andra på chatten. Jag skulle aldrig göra det. Nej, men alltså då har man ju gått på en jädra nit. Det sa jag på min video, då finns det inget här uppe. Men är det så att du är på våran sida och tycker liksom... som vi på ett ungefär då. Va? Jag säger inte att man ska tänka exakt lika. Men jag menar, vi ska ju inte vara för den här onda regeringen som inte gör någonting för folket. Mm. Det är tvärtom. Vi ska ju, det är ju dem vi ska ge oss på. Det är inte... Ja. Så fungerar det ju i ett samhälle. Annars fungerar inte samhället alls. Nej. Det är helt så. Rätt, Morgan. Jag delar din uppfattning helt och hållet till 100%. Tur för dig det. Tur för dig det. Att jag skakar av rädsla nu, Morgan. Ett ögonblick, Hasse. Ett ögonblick. Ursäkta mig, alla följer och allting. En sak som jag glömmer. Inget problem, Morgan. Jag är kvar än. Lugnt och fint. Så jag kommer tillbaka. Jag kommer tillbaka. Jag måste ju visa postkaren också. Hoppas ni gillar det. Åh, vad fin den var, Morgan. Gud, vad fin den var. Ja. Har du köpt den någonstans? Ja. Det är jag som gav ett smycke till Ingvar och då fick jag den här haren. Det var länge sedan. Vad fin den var. Fina öron har han också. Rosa. Var liknande dig, Morgan? Ja, det är jag stolt över. Den var jättefin. Mycket fin den. Ja. Ja, så är det. Så haren vill säga glad påsk till allihopa. Det är samma från mig också, till dig och din fru och alla andra. En underbar, trevlig påsk önskar jag. Och tack för att ni tittar allihopa. Utan er, ingen tub, så är det bara. Kram till er alla, från djupet av mitt hjärta så vill jag krama er alla. Ja. Jag vill säga slutordet här då, att en stor kram till alla och en riktigt glad påsk och ät gott och drick med sunt förnuft så att ni mår bra dagen efter. Och tänk på det att om ni tar nu, den som inte tar någon alkohol, den kan ta något annat gott, men den som tar alkohol, tänk på det att dricka ett glas alkohol, så här. Och så sen ett glas vätska, vanlig vatten.
håller ni på så kommer, får ni inte ont i huvudet dagen efter. Det kan jag lova er. Det handlar om vätskebrist om man bara tar det ena. Ni ska tänka på det andra också. Jaha, det har jag missat då. Ja, för det är därför ni får så jävla ont i huvudet en del av er. Okej, avslutningsvis. Jag önskar er alla en trevlig påsk och var rädd om er. Ha inte så jävla bråttom i trafiken och ha inte så bråttom över gator. Titta er för då kommer ni säkert fram. Det är min önskan. Morgan, får jag bara fråga dig. Nu är det ju fredag då, ja. Ja. Ska vi köra någon dag nästa vecka också klockan 12 samma tid? Självklart så ska vi göra det. Det är bara det 12-tiden som gäller på vardagar. Jag får ju freja så jag går ut med två då. Så att jag tänkte innan det då. Så att jag ser fram emot att vi gör det nästa vecka igen. Då du kan väl fundera på vilken dag vi ska göra det. Ja, absolut. Och jag kommer gå ut i god tid. Mm. Och så sen säger jag en jättekram till er allihopa här på chatten. Ni är helt underbara. Utan er så blir det ingenting som Hasse säger. Precis, jag har helt rätt, Morgan. Ha det så bra. Var rädd om er. Jag tackar dig, Morgan, för den här trevliga sömnen som alltid. Jag älskar dig och tycker du är helt underbar kille. Så jag bugar och tackar allra ödmjukast. Och så ses vi på söndag klockan 20.00, hoppas jag. Absolut. Och alla är välkomna den dagen 20.00 på söndag. Glöm inte det. Glöm det. Nej, jag bara skojar. Och säg som jag brukar göra. Tjingeling. Jajamän, tjingeling. Hej då. Hej då. Hej.